Jeg har fått gleden av å ønske dere alle velkommen hit i dag til noe vi håper og tror vil bli noen inspirerende timer om Lean og framført også av Niklas Modig. Sätta tydliga intentioner. Detta är vad Lean ska leda till. Så vad är vår dröm? Vad tror vi är möjligt? Vi har pratat om Lean idag. Det handlar om flödeseffektivitet. Det handlar om varför-kultur. Och det handlar om lärande. Och jag har försökt skapa en liten kort förståelse för en djupare förståelse. Vi måste se människan. Han är väldigt god. Jag måste säga det. Han är ju väldigt inspirerande att höra på och har en väldigt fin stil. Så det är mycket nyttigt att ta med sig. Ja, väldigt relevant, väldigt bra och tankeväckare i förhåll till ett inarbetat sannheter om effektivisering och andra ting. Så jag syns det har varit väldigt bra. Jag försöker så gott jag kan att använda något allerede idag på mitt eget liv, men det är bara i begynnelsen.